vad mycket mat det finns. Undrar vilken jag ska ta. Kanske jag ska ta den eller den eller den. Nej, jag kan inte välja. Undrar vad jag ska ta då. Ni kanske ska ta hamburgare. Nej, jag tar en köttlupp. Nej, jag tar korres. Jag vet inte. Jag får tänka lite. Jag ska se på dem. Åh, den där ska gå ut. Med korv och morot och tomat och sallad. Jättegott. Jag älskar det. Nej, vad gott. Köttbullar och potatis. Nej, det här blir bara för svårt. Nej, men nu, jag tror jag ska titta på den sista. Pomfrit, hamburgare, ketchup, sallad, morötter, tomat. Det är så gott med pomfrit. Det är jättesuperduperduper gott. Undrar vilken jag ska välja. Jag vet, jag kan fråga mina kompisar. Då kan de komma och äta med mig. Hej. Hallå, kom. Hit. Vad är det? Att vi kan äta mat här. Jättegott, kom hit. Wow, vi har goda maträtter det finns. Ja, jag kan inte välja. Men ja, jag vet, vi kan dela på maten. Ja! Jag tar lite pommes frites, okej? Okej. Det blir gott med pommes frites. Och sen så kan jag ta en av dina tomater. Ja. Och så kan vi ta lite från varje. Jag vet, vi kan dela min korv och din hamburgare. Ja, så kan vi göra. Vad mycket gott. Nu kommer jag säkert att gott. Nu kommer vi bli mätta. Ja, jag älskar mat. Det är så gott, eller hur? Ja, eller hur? Så här, när maten är god. Ja, jag älskar maten. Det ser så himla gott ut.